Hej. Hej! Egentligen hade vi ju velat komma hem till dig och visa hur enkelt och smidigt det går att jobba hemifrån med Zoom. Men det har vi inte riktigt möjlighet att göra, så vi gör på det här sättet istället. Innan vi börjar visa så vill vi bara säga det där som vi alltid säger. Det blir absolut bäst om du använder headset. Men om du inte har något headset eller om du inte gillar att känna dig som en rymdgubbe så går det faktiskt bra utan headset också. Bara du ser till att sitta i ett tyst och lugnt rum. Precis. Och sen är det väldigt viktigt att alla sitter vid var sin dator. Kom ihåg det. Det är superviktigt. Okej, vi ska visa hur du startar ditt eget personliga mötesrum. Ja. Och då använder du enklast Chrome. I Chrome finns det ett bokmärke till den här adressen som du ser på skärmen. Och det är också så att den finns på intranätet. Men den här adressen är den som du ska gå in i. Du ska surfa till den adressen. Och när du gör det så kommer du till den här sidan. Där klickar du på Sign in. Och sen så går du in i din profil genom att klicka på den här blåa knappen. Sen så har du då inställningen som heter Personal Meeting ID. Där ska du gå in och klicka på Edit. Och när du gör det så ser du detta. Och då ska du kryssa i Use the Personal Meeting ID, det som står där. Och sen klickar du på Save Changes. Och grejen är, anledningen till att man gör det här, det är att Zoom gör annars så att du får en ny slumpmässig sifferkod varje gång. Och då blir det lite bökigt för dig att hålla reda på vilken sifferkod som var för vilket möte. Men gör du så här så har du samma sifferkod alltid. Och sen kommer något ännu elegantare, nämligen att koppla ditt namn till den här Ja, sifferkoden. det kan man göra. Och då letar du upp det som heter Personal Link. Finns också i din profil. Och sen klickar du på Customize. Och då ser det ut så här. Du får en liten ruta där du faktiskt kan skriva ditt namn. Så hur skriver du ditt namn? Och då får jag ju tyvärr skriva Asa Kronqvist. Ja, eftersom att O inget inte O. funkar. Och så du skriver ditt namn och så klickar du där på Save Changes. Och det är sen hela den här adressen som du ger till dina deltagare. Och Åsas ser ut på det här sättet. Så det första här är alltid samma för oss alla. Så det är där du kan bestämma och få ett unikt namn på din möteslänk. Så det är den som du ger till dina deltagare. Och hur ser det då ut när man ska starta ett möte i sitt personliga mötesrum? Enklast gör du så här. Du går återigen till hkr-se.zoom.us och sen så klickar du på knappen Sign in. Sen så uppe till höger när du har kommit in så finns det Host a meeting. Och om du vill ha video på så klickar du på Video with video on. Efter det så händer en av två saker. Och det beror på, om det här är allra första gången du startar Zoom, så kommer det inte att komma upp en ruta där det står vill du öppna Zoom meetings. Nej, utan då får man klicka här. Man måste alltså ladda ner en liten klient som det heter, en liten app till din dator. Och den går supersnabbt att ladda ner, det tar mindre än en minut. Och det brukar komma som en stor knapp att trycka på sen och få installera det. Ungefär här nere Ungefär där någonstans. Ja. någonstans. Men det är bara den allra första gången. När du sen försöker öppna Zoom så kommer du att få den rutan. Där. Då klickar du bara på öppna Zoom Meetings. Och efter det så får du den här rutan. Och det betyder bara att du ska gå in med ljudet som finns kopplat till din dator. Så den behöver du också klicka på. Och efter det är man inne. Ja. Och här finns det då lite grejer som vi vill berätta. Speciellt den här raden här nere. Vad där finns för bra knappar att känna till. Det är också en lite busig rad, för den syns inte alltid. Om inte raden syns så bara för du muspekaren över Zoom så kommer Så kommer raden den, fram. ja. Den första knappen, det är ditt ljud som du stänger av eller på. Den andra där är din bild. Om du inte vill synas så klickar du på den. Och syns du inte så klickar du också på den. Den lilla pilen bredvid mikrofonen där, där kan du ställa in vilken mikrofon du har. Om andra deltagare tycker att du låter konstig så kan du välja en annan mikrofon. Där finns också så att du kan testa ditt ljud. Det är jättebra. Du kan också välja en annan webbkamera ifall du har det på den lilla pilen. Det är ju ganska ovanligt att man har fler än en.
Sen är det jättebra om du klickar fram deltagarlistan. Har den framme hela tiden så ser du när deltagarna kommer in. Och likadant chatten som Åsa visar här. Det är den. Och den är jättebra för att... Åsa... Jo, chatten är ju dels väldigt bra ifall det skulle vara någon deltagare som har problem med ljudet. Men den är också hemskt bra om man till exempel behöver skicka en länk under mötet. Så får man en länk i chatten så kan man bara klicka på den och så öppnas webbsidan direkt. Ja, den här lilla knappen där uppe, det är panikknappen. Om det låter konstigt så kan du med en enda knapptryckning stänga av ljudet för allihopa. Mm. Och det är rätt så bra att kunna ha den. Sen kan ni ju klira ut vem det är som låter illa. Så får den ha sitt ljud avstängt helt enkelt. Och den allra viktigaste knappen, om man vill visa någonting i sitt möte, just det. Då har vi den här, dela-knappen. Och då är det så att du kan visa ett annat fönster i Windows. Det är samma som att visa ett annat dokument eller en PowerPoint-presentation. Och den kan du öppna och ha öppet redan innan mötet startar, så är du förberedd. Och när man klickar på den så får man upp alla sina fönster som man har öppna då i Windows. Och då kan du leta upp till exempel din PowerPoint-presentation. Så klickar du där, väljer det och sen så klickar du på Share. Och då får du då fram hela din PowerPoint-presentation. Så här i helbild, inte så här men så här. Mm. Och då funkar din presentation precis som vanligt. Du kan komma till nästa sida och är det ett dokument du visar, en PDF eller Word-dokument, så scrollar du som vanligt och då kan alla se samtidigt vad du ser. Vad som händer också är ju att Zoom verkar liksom försvinna och det blir små bilder på dem som är med i video, i sina videobilder. Och högst upp så är det jätteviktigt att veta att den här röda Stop Share, det är den du klickar på för att komma tillbaka till Zoom. Och sen ska vi också berätta det sista som är bra att veta när man avslutar ett möte. Så klickar man bara på krysset högst upp till höger. Och sen på den här, End Meeting for All. Gör det bara så blir det bäst. Ja. Ja. Och det var det hela som vi hade att berätta, eller hur? Och tveka inte att testa för Zoom är jättebra och relativt enkelt att komma igång med. Så lycka till! Lycka till!